Djurgårdens tränare för A-juniorerna Anders Forsberg. Nu är det seriestart. Skönt. Jag längtar länge här. Det har varit en hård period innan, så nu är det dags. Prata lite grann om förberedelser, men ni har tränat riktigt rejält, det vet jag. Ja, vi har tränat väldigt mycket, måste jag nästan säga. Det var nästan 2,5 månader innan isen ordentligt hårt varje dag. Ibland 2 pass om dagen, och så från när vi gick på is i början av augusti, första 4 veckorna, så klämde vi in 47 träningspass. Så att vi var riktigt långt ner i skorna. Så nu har vi försökt lättare lite på träningen på slutet och hoppas att vi ska komma upp här eftersom. Ni har gått på is lite tidigare än A-laget. I övrigt ser konceptet ut likadant. Ja, vi har gjort en juniorvariant av A-laget. Vi har ju fått ändra vissa övningar och vissa träningsmoment. Men annars har vi en liten kopia av A-laget, kan man säga. Dina insatser, eller lagets insatser på träningsmatchen, har ju varit minst sagt upp och ner. Ja, det har varit både upp och ner. Ordentligt ner emellanåt. Det är kanske lite tuffare än vad jag hade räknat med, men ändå tycker jag att det går åt rätt håll. Men det verkar ska ta en liten stund här. Det man kan säga är glädjande, trots att jag har doppat några gånger, så har det faktiskt inte varit så länge som man har stannat ner, utan man reser rätt fort. Ja, det är som sagt, vi har varit upp och ner, och även om matcher vi har förlorat ganska ordentligt, så har vi varit med ändå i matcherna, tycker jag. Men vi har, om man får säga, haft ett väldigt dåligt försvarsspel. Det har varit genomgående i alla fall, de här matcherna som vi har förlorat. Någonting som vi inte får ha i helgen, för att nu är det allvaret. HV71, första motståndare, och sen Frölunda. Ja, vi har kanske de tuffaste två man kan möta då, och så har de på bortaplan direkt. Och vi vet att Frölunda är väldigt bra år efter år, och HV kan vi nog räkna med att det är ett av topplagarna också. Men det är lite skönt att få mäta sig med dem direkt. Och förväntar du dig Djurgården den här helgen? Det jag förväntar mig av Djurgården, det är att man jobbar otroligt hårt, och att vi visar att det vi tränar, alltså att det ger resultat, och att vi använder oss av de sakerna vi tränar på. Det är många som önskar lycka till i Superelitia. Ja, det märker man. Det är många som hälsar Djurgården välkommen tillbaka. Det är en klubb och ett lag som ska vara där, definitivt. Lycka till i helgen. Tackar, tackar.